Nedbrytarsvamparna gör jord av löven, barret, pinnen och kotten. På hösten, när marken är täckt av nedfallna löv, börjar nedbrytarna sitt stora arbete. Om ingen skulle göra det, skulle vi ha meterhöga drivor med löv kvar i skogen. Men vilka är nedbrytarna? Jo, det är gråsuggor, daggmaskar, svampar och bakterier som lever i det översta markskiktet. I skogen under den gamla granen kan du hitta små svampar som ser ut som vita prickar. Här står det väldigt många nedbrytarsvampar. Jag undrar vad de sitter på. Jag tar upp lite jord och lite mossa runt svampen så att jag sen kan pillra bort det och se vad den verkligen sitter på. Men titta, de satt ju bara på några barr. Man kan säga att de äter upp barren och gör jord av dem. Nedbrytarsvampen har skickat ut sina svamptrådar, svampmusel, inne i barret, pinnen eller kotten, och gör jord av dem. Kläm på kotten så känner du att den är mjuk. Två små nedbrytarsvampar sitter på den hårda skälken på bladet. Men vad händer med skälken? På hösten. Löven dalar långsamt till marken och bildar snart ett färgglatt hösttäcke av gula och röda blad på marken. På vintern. Sen kommer snön och lägger sig som ett vitt duntäcke över bladen och gör hela marken vit. På våren. När våren kommer och snön har smält hittar vi bara ett brunt bladtäcke på marken. Vad har hänt?